Hej, jag heter Helene och jag går på Kompetensutvecklingsinstitutets omvårdnadsprogram. Jag läser på distans. Jag blir klar i mars 2011. Jag är vårdare på ett gruppboende och jag har en fast anställning, men kraven på kompetens ökar. Och det gör att kanske inom kort så måste man ha en formell kompetens. Kanske inte räcker med den reella kompetensen. Jag vill se till att jag har den när den dagen kommer. För nyanställda är det så. De får inte anställas utan att ha en formell kompetens. För mig så var det så att jag kände det att det skulle vara jobbigt att plugga överhuvudtaget. Så jag var jätteosäker, trodde inte jag skulle klara någonting. Jag hade ingen tillförlit på min egen förmåga. Och så att jag började med en kurs. Sen så upptäckte jag hur roligt det var. Och mycket är då tack vare feedbacken från lärarna. Så man får tillbaka orken varje gång. De lärarna på Kompetensutvecklingsinstitutet som jag har mött har varit jättebra. Det är mycket tack vare dem som man orkar gå vidare eller som man fortsätter. Validering är ett jättebra sätt att få papper på kunskap som man redan har när man har varit ute i arbetslivet. Kunna tillgodogöra sig den formella kompetensen på det man redan har gjort. Så validering är ett utmärkt sätt att kunna kombinera sitt arbete med sitt pluggande. Validering för mig innebär ju att den delen som jag redan har jobbat med i så många år och som är en del i kursinnehållet, den betyder ju mycket för mig som arbetar samtidigt att kunna validera bort. Så att jag gör ju min praktik på min arbetstid, om man säger så. Så att den är jätteviktig. Ja, från början så tänkte jag att det här, hur ska jag kunna, som är så gammal, börja plugga och hur ska det se ut? Men man är inte för gammal, har jag kommit underfund med. Man är inte för gammal för att börja plugga. Så det kan jag rekommendera alla göra. Till dig som tror att du är för gammal eller som känner att du skulle vilja vidareutveckla dig eller börja en ny karriär, så kan jag rekommendera Kompetensutvecklingsinstitutet. För du får det stödet av lärarna du behöver. Och även på distans. Det är jätteroligt.